everybody, it's Gene Simmons. You're listening to Alex Room Service, but you knew that. Ja, men god kväll gott folk och välkomna tillbaka till Room Service. Och idag så kommer podden att handla om boken Kistory. Jag gissar lite så här utan att ha börjat att det här blir del ett av en serie eftersom boken är tjock. Och jag gissar även att jag kommer att glömma bort att göra de andra delarna. Så ni får gärna påminna mig sen om ett år att vad blir fortsättningen av, om det nu blir en sån, om det behövs. Det kommer vi att märka i slutet, för det här är lika spännande för er som för mig. Eftersom jag inte vet ett dugg vad jag ska prata om. Jag har gjort osedvanligt lite research denna gången. Jag har inte tittat i boken på ganska länge. Så jag tänkte vi låter varje sida och uppslag bli en överraskning. Men innan vi börjar, lite nyheter. Nej, lite nyheter. Nu är det ju söndag idag och någon form av EU-val. Och 5 dagar tills Partners in Crime-boken släpps. Det har redan dykt upp lite recensioner som har varit övervägande positiva. Tack. Och några av er har faktiskt läst den och hört av er och tyckte att det här var ju jätteroligt. Och det var ju trevligt att höra, för det är precis det som jag ville uppnå, att det skulle vara roligt. Det här är inte den nya Kiss-biografin som vänder och vrider på alla stenar i bandets hela historia, utan det här är Kiss-biografin med de delar som intresserar just mig och Carl Linnaeus. Så ja, det är jätteroligt. Vi går en spännande vecka och framtid till mötes. Jag ser verkligen fram emot att höra vad alla ska tycka och så vidare. Dessutom innebär ju detta att vi närmar oss 2 stycken releasefester. På fredag den 31 maj i Malmö på Folk och Rock kommer jag och Carl att sälja bok och köta lite och ha oss mellan klockan 18 och 20. Och på lördag den 1 juni på Sticky Fingers i Göteborg kommer vi också att köra. Och då är det mellan 19 och 21 ungefär sådär. Så nu sitter ni ändå bara hemma och tittar på inspelade repriser av Doobidoo, så är ni välkomna till endera stället. Dessutom så kommer jag och Carl att finnas på Sweden Rock. Jag är på Sweden Rock torsdag, fredag, lördag med lite olika uppdrag. Men framförallt på fredag och lördag så står vi i tältet som EMP har. Vad står då EMP för? Ja, bra fråga. Där kommer vi att stå på, ska vi se på lördag. Jag har papper här. Ni ser ju inte att jag vänder på mig. På fredagen mellan 14 och 16 typ och på lördagen mellan 15 och 17 ungefär. Där kommer även vara försäljning av Kiss Classified och den här Metallica-boken. Och då kan ni träffa även Johan Kihlberg som skrev Kiss Classified och Fredrik Brolin som skrev Metallica-boken lite senare under dagarna där. Tror jag. Ni får kolla tältet själva och sådär. De får sälja sina böcker själva. Jag har fyllt upp med min egen. Men det ska bli roligt. Jag hoppas vi ses på Sweden Rock. Det är alltid lika trevligt att träffa folk. Och jag knallar ju runt där. Jag kommer på torsdagen så har jag lite recensionsuppdrag och så vidare. Jag kommer att se Blaze Bayley, vilket ska bli jätteroligt. För han kör ju bara Maiden-låtar som en liten hyllning till att det är 25 år sedan han kom med i bandet. Hoppas på Judgment of Heaven och The Edge of Darkness. För de har jag, den ena har jag bara hört en gång och den andra har ju Maiden aldrig kört. Så det hade varit kul. Och vad ska jag mer säga på torsdag? Jag ska säga Deadland Ritual på kvällen. Geezer Butlers nya band med Steve Stevens på gitarr och lite sånt. Utöver det har jag faktiskt inget spikat på dagen. Så leta upp mig. Jag kommer att ha boken med en eller två i min väska när jag knallar runt. Så är det någon som får akut boknöd där så kan man köpa den av mig direkt. Och sen så kan man gå till tältet dagen efter och få Carls autograf i den också. Oh, ja, det är nervösa tider, alltså verkligen, det gläder mig, men det känns som att nu har det gått så lång tid sedan jag skrev den här så nu kommer jag knappt ihåg vad det står. Och så kanske det kommer frågor, jag måste nu läsa den själv, det känns konstigt. Men det är jätteroligt också, och framförallt så är ju omslaget snyggt och det var väl lite det vi ville uppnå. Något annat nytt på Kissfronten? Nej, det har vi väl egentligen inte. Europa som är en börjar nu 27 och ni är många som ska se dem överallt och det tycker jag är fräckt. Jag önskar er världens bästa turné och världens bästa resor och konserter som vanligt, det vet ni.
Jag kommer inte att vara med er fysiskt, men jag är med er på mitt eget lilla obehagliga sätt. Och sen utöver det så har det hänt lite annat, men det kommer framtida poddar i ämnen som är framtida. Och de kommer framförallt att handla om andra saker. Men det märker ni när det händer. Det är vissa överraskningar tål att väntas på, tror jag. Sa jag då, som inte gillar överraskningar utan som gillar när någonting händer direkt. Jag slängde ut den där gamla Kiss-demon, Thunder in My Heart, som inte är en Kiss-demo, på YouTube igår. Jag tänkte, efter intervju med Niklas på rocksverige.se så snackar vi om just den låten. Det är en av hans favoritdemos, men alla undrar, nästan ingen faktiskt om man slår ut på hela mänskligheten, men väldigt få människor undrar, men undrar likväl. Vem är det som har gjort den här låten? Det var med på en LP-boklägg som kom i mitten av 80-talet som heter Fancy Mix. Och då stod det att det var en Kiss-demo från 81. Men det är ganska uppenbart att det inte är Kiss. Idag är det uppenbart, men då var det inte uppenbart. För vem visste det? Var skulle man kolla? Vem kunde man googla? Sen har då Julian Gill på Kissfack gjort härliga ansatser att hitta vem som har gjort låten. Det är inte Leo Sayer. Som finns på, den kan man höra på YouTube. Hans låt som heter Thunder in My Heart. Det är absolut inte den. Innan vi visste något annat så trodde vi att det var Cagney and the Dirty Rats, för de har också en låt som heter Thunder in My Heart, men den går också att lyssna på idag, och det är inte den. Så har Julian Gill länge försökt hitta upphovsmännen men inte lyckats. Han hade den faktiskt uppe på YouTube ett tag, men den är borttagen igen, så jag la upp den själv igår. Och det tog faktiskt ett par svenskar bara några timmar att hitta ett band i någon gammal encyklopedia som hette US Airwave, som kom från Philadelphia-trakten. Och de är med på en samlingsskiva från Philadelphia. Philadelphia Rock eller vad fan det nu hette. Och där är en låt med US Airwave som hette Thunder in My Heart. Och den skivan gavs ut 1981. Så nu måste vi försöka få tag i den, för där står inga låtlängder på Discogs. Men den går att köpa där. Så antingen om någon här lägger pengar på det. Jag har faktiskt kollat med Julian Gill om han kan, han bor i USA, så portot är inte så högt då när man beställer från USA, och han är ju genuint intresserad av det här också, så jag tänkte han kanske är smart och beställer den, och så tar det 2 dagar, sen vet vi om det är den eller inte. För beställer vi den här så tar det en månad, och så fastnar han i tullen och så får vi betala en massa avgifter. Så vi kan ju hoppas att han löser det, eller att någon i USA löser det. Det kanske är till och med så att det är någon som har den där och så kan bara lyssna att bara, ja, där var den ju. Och vips, så har vi 2019 löst ett mysterium. Det är jäkligt fräckt när vi jobbar ihop på det sättet. Och till dig Rolf som skrev i kommentarerna att det är nog kört tyvärr. Nej, jag tycker inte det. Som jag skrev till dig med den gladaste av intentioner. It ain't over till the fat lady sings. Och idag om någon tid känns det ju rimligt att man kan lösa mysterium på ett helt annat sätt än vad man kunde för 20 år sedan. Ja, vi får väl se vem som skrattar. Vi får se vem som skrattar. Punkt. Ja. Nåväl, tillbaka till ordinarie program och Kissstory då. Nu får vi då förklara lite, för det är inte alla som har koll på vad det här är för någonting. I slutet av 1994 tror jag det var. Eller mitten av 94 var det kanske till och med. Så kom det en annons i Strike, Kiss Army Internationals tidning, att Kiss skulle göra The Book to End All Books, och de ville ha in memorabilia och information och det ena med det tredje. Och vi trodde ju på detta och vi var glada. Jag skickade inte in någonting, 94 hade jag inget att komma med. Men jag såg fram emot en stor bok, en coffee table book, och det hör till saken att idag så släpper nästan alla coffee table books dagligen. Men 1995 så gjorde ingen det, framförallt inte ett avdankat rockband som var på dekis. Så dröjde det något år till våren 95, och då var boken färdig. Man kunde bara beställa den genom att ringa till USA och beställa den och ha ett kreditkort. Jag hade inte det. Jag hade fyllt 18 då. Men min kompis Patrik hade. Och han ringde och han beställde. Boken kom, den kostade något hiskeligt. Jag tror det blev typ 1600-1700 spänn för boken. Men sen fastnade den i tullen också, och då blev det ytterligare 800. Så det blev 2500.
återigen 2,500 idag. Det är vad en normal svenne bränner på krogen en fredag. Men 2,500 1995, det var ju lika sinnessjukt som att det faktiskt kostade $100. $100 att se Kiss på Kiss Convention-turnén i USA. Det var ju summor som var så ofantliga att man inte kunde begripa hur någonting kunde vara så dyrt. Idag är $100 för en konsert, det är ju de dåliga biljetterna. Ja, ja. Det var på en tid, det var förr när kassetterna var långa och internet inte fanns. Så fick Sverre hem boken. Jag fick vänta lite, han fick hem den i kanske maj, om jag inte missminner mig. Jag hade inte 2,500, men jag hade ett sommarjobb 95. Jag jobbade i flera år i rad på Helsingborgs hem, det kommunala bostadsbolaget. Så jobbar man där 3 veckor på sommaren eller 4, så fick man oskäligt lågt betalt för det. Vilket har fortsatt, gissar jag, vad gäller sommarjobbar världen eller Sverige över. Men jag jobbade i alla fall och jag tjänade ganska exakt 2,500 kronor. Och sen dröjde det efter, jag jobbade i juli och det dröjde väl 3 veckor innan lönen kom eller hur det nu var. Eller så jobbade jag i juni. Nej, jag jobbade i juli och det är 3 veckor innan lönen kom. Och när lönen kom så cyklade jag hem till Sverre och så fick han ringa och beställa en Kistory till. Och då hade jag suttit och läst hans, jag hade tvingat mig in i hans hem till han och hans dåvarande flickväns stora förträtt. Nej, det kan jag lite, kan, ni får skälla på mig, eller han, för henne känner jag inte längre. Jag vet att jag kanske spenderar lite väl mycket tid att sitta och bläddra in där förbannade boken. Men det var roligt, jag hade aldrig sett något liknande. Sen fick jag min bok i slutet av, vad tog det, 3 veckor in i augusti. Ja, det var ju när skolan hade börjat. Jag gick på Filbornaskolan, gymnasiet i Helsingborg. Och en dag så ringde Sverre till skolan och kom och hämta mig. Och så körde vi ner. Jag lämnade för att han ringde. Så körde vi ner till tullen i Helsingborg, löste ut boken. Sen körde han mig hem och sen var livet komplett på något sätt. Vad var det då vi fick? Vi fick en jäkligt stor bok. Vi fick en jäkligt tung bok. Den väger ju några kilo. Vi fick en bok som innehållsmässigt kanske inte hade they spared no expense eller vad det heter. Men bindningsmässigt så var det ju 2 genomläsningar. Sen så höll ju inga sidor ihop längre. Det är ju då fortfarande väldigt sorgligt tycker jag att det var ändå så pass dyr grej och så vidare. De kunde ju lämnat detta till ett riktigt bokbinderi istället för att tvinga någon stackars trädgårdsmästare att sitta med sav och försöka få ihop någonting. Och lika samma så är där. Den är hyggligt bra korrekturläst förutom att det är samma text på 2 sidor. Typ, fast sidorna har olika layout men texten är densamma. Så, men det är ett enda korrfel som jag minns det. Och det kan jag köpa idag. Min piv det är bindningen, att de snålar så gräsligt mycket. För den är snygg. Det är ju inte ormskinn, det är så här lite skinnaktigt fodral ett pappfodral till en bok som är klätt i ett slags skinnaktig fake skinn och så står det Kistory och så häller man ut boken ifrån fodralet och på bokens rygg står det Kistory och numret. För de var signerade och numrerade, den första upplagan. Signerade av Paul, Jean, Bruce och Eric. Och jag har nummer 12973. Jag tror, om jag inte missminner mig, att det var de 15 000 första som var numrerade. Det kan vara fler. Och det kan även vara så att när de kom i en andra upplaga och sådär, att de också var numrerade. Det minns jag ärligt talat inte. Men Paul, Eric, Jean och Bruce signerade. Så det första man ser när man slår upp den första hårda pärmen i boken, det är en svartvit förstorad bild från en av Marvel-serietidningarna. Den är inte svartvit, den är i sån här negativ, inverterad. Och så är det liksom lite tecknat Paul, Jean, Bruce och Ace. Paul, Jean, Bruce och Ace. Det hade ju varit något. Paul, Jean, Peter och Ace från 77-78. Bara för att ha det som en slags insida av pärmen. Och när man vänder på den första sidan som är lite tjockare så kommer det här signerade inlägget. För de har ju inte suttit och signerat i böckerna utan
De har signerat vita numrerade papper som sedan har bundits in i böckerna. Min bok är lite mer speciell än många andras böcker, för jag har rumpat med den när jag har varit på mina små resor genom åren. Så förutom Paul, Gene, Eric och Bruce så har jag faktiskt Bill O'Coin, Vinnie Vincent och Ace Frehley på det här signeringsbladet. Min dröm är att jag ska lyckas få in Peter Criss också någon dag. Det har jag, vi får väl se. Det lär väl inte hända, men en vacker dag så kanske, man vet aldrig. Det var ju faktiskt så att när Kiss återförenades så fick ju Ace och Peter sätta sig och signera en massa sådana här vita blad. Så den Kiss-story som såldes på återföreningsturnén, den är ju signerad av originalsättningen istället. Vilket, om man då ska vara lite sådär, det är lite fult eftersom boken är Pauls och Genes version av Kiss historia. Där är, ja, jag undrar om Ace och Peter visste eller om de bara inte hade möjlighet att säga nej. För det är rätt många potshots emellanåt, kan jag tycka. Fast å andra sidan inte så många som man skulle kunna tro, därför att det här var ändå ett ytterligare steg i ledet mot en återförening. 95 hade de inte återförenats än, men det här var ju, nu la de ju verkligen the groundwork med Kiss Convention-turnén och lite sånt. Så att, ja. Nåväl, har man en reunion-version av boken så har man originalsättningens autografer. Det är ju lite coolt. Men som sagt, jag saknar Peter, sen är jag nöjd. Vi får väl se om jag lyckas någon gång. Det hade varit coolt. Fast det är faktiskt, när jag sitter och tittar på det nu, det är jävligt coolt att ha de här sju, bara som det är. Vinnie Vincent är ju faktiskt riktigt speciellt. Och Bill O'Coin, han finns ju inte längre ens. Oh, the days. Nästa sida, bla bla bla, Kistory as told to Jeff Kitts, additional interviews by Ken Sharp, bla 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 bla, art direction, graphic design, production, Tommy Thayer. Han var inblandad, och det här var väl första stora produktionen han gjorde för bandet, om jag inte missminner mig. Nästa sida, där har vi printing, Sung in Printing America i Korea. Ja, de skulle ju ha smäll på fingrarna för att de inte kunde binda en bok ordentligt. Det var ju synd. Boken kostade 158,95 står det här. Nej, international cost 218,95. Includes shipping and handling fee. Så $220 1995 plus då lite tull. Sen har vi Table of Contents. Ja, vad ska man säga om det här? Där är ju mycket, det mesta i denna är fantastiskt, för att det mesta i denna var nytt när den kom. Men där är mycket skit också, det ska man veta. Där är här är då innehållsförteckningen, titles, copyright page, introduction, bla bla bla. Och sen är det då tre stora kapitel, birth, metamorphosis och rebirth. Och av de 450 sidorna så är 300 sidor bara originalsättningen och 70-talet. Och sen så är det lite om resten, om man säger så. De la grunden för det här också, att börja sudda ut det där tradiga 80-talet. Men då har vi då, i den här boken så har vi hela uppslag med, sån meningslöst. Där är ett uppslag, sidorna 355-356, album covers. Jaha, det är som det låter, det är alla skivorna som fanns då, omslagen. Om man har köpt en bok för $220 med ett band, då har man skivorna och har sett hur de ser ut. Och så är det fyra sidor med bara fan-tatueringar. Det var ju lite unikt då, men jag tycker ändå det var slöseri. Och sen har vi fan-artwork. Ja, men skit. Ja, visst, det är ju sånt. Visst, fansen ska skicka in. Och det var väl kul för dem som fick ritat något och så skickat in och fick med det i boken. Men för en annan bara, nej, men ge mig mer bilder från 74. Ge mig mer foton från Love Gun-turnén som jag inte har sett. Och sen är det, vad blir det? 283-297 magazine covers. 14 sidor tidningsframsidor. Det är lite fanzine över det. Här är en gång vi har varit på omslaget. Jag vet inte. Någon tycker säkert det är skitcoolt. Men jag kände redan, eller läste den första gången, att nej, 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 inte sånt skit. Jag vill ha mer livebilder från 1980. Nåväl. Det är ändå a pet peeve, eftersom boken, när jag öppnade den och bläddrade i den första gången, lämnade ett bestående intryck.
som aldrig egentligen har lämnat, därför att den här var först. Still on Fire hade ju kommit, men den som vi har pratat om, så stod där ju ingenting i den. Och här hade jag verkligen börjat forska, hade börjat bli intresserad av turnélistor och sånt. Jag kunde spendera hela veckor genom att bara gå igenom och försöka vaska fram ett turnédatum som jag saknade. Det fanns fortfarande inget internet att googla så mycket på. Och framförallt det lilla internet som fanns var inte så Google-värt. Så att det var svårt att researcha. Därför kom denna boken med sina listor och sånt lite längre fram med, som ett brev på posten. Eller paket till tullen. Nästa uppslag, det är de fyra sminkningarnas trademarkande. Är de... Ja, de trademarkade, antagligen är det de nya trademarkningarna, för det här, de är från januari 1980. Värt att notera är att det är sminkningarna från första skivan. De har alltså fyra stycken certifikat på trademark, på Gene, Ace och Paul. Och sen är det Peters ansikte från första skivan, men de har retuscherat sminkningen så att den ser ut som hans vanliga kattsminkning. Så det är alltså inte trademarkande av den där fåniga sminkningen på första skivan, utan det är hans riktiga med de två whiskersen på sidorna. Bakgrunden bakom de här trademarknissarna, det är, ser det ut som utdrag ur något gammalt kontrakt om Kiss Characters, men det är så här skrivet på data, så det är lite sån lite fyrkantig pixlig text. Idag ser det bara ut som shit, ni borde skannat det där bättre, men 1995 då var det skrivet på data, och det var inte mycket som var skrivet på data 1995, så därför ser det lite coolt ut. Data. Nästa sida, nu börjar vi, här börjar kapitel 1. Vi har en text, jag kan läsa den. På vänster sidan: We've been blessed. You've been with us every step of the way. You were with us when no one thought we would last a day. You've been with us for all the glory and through all the heartaches. Some of the years were not easy ones for us, but you were there. Ace and Peter left. We went through many changes. Eric Carr passed away and you cried with us. It wasn't easy for you either. It's never been easy to be a Kiss fan. Ooh, det här är... Ooh. Whenever we weren't sure if what we were doing was Kiss, you tell us the truth. When we've been lost, you've been our guides. So here we are, 20 years later, together still. Our story does not end here, it will continue. Tre utropstecken. We're planning a million new surprises for you, because you want the best and you deserve the best. Kiss-story. Our story and yours. Oh. Och på höger sidan en stor romersk etta. Så att nu, det är så att nu börjar vi. Och bakgrunden här är bara, är det Genes, det är han som har skrivit den här texten, gissar jag. För det är Genes handskrivna variant av den texten jag precis läste, som då är mer typsnittad, layoutad. Då vänder vi. New York City, 1966. Och så börjar historien här, som, alltså Paul och Genes historia om bandet Kiss. Men framförallt om sig själva. Och här har då boken för första gången hittills släppt helt i bindningen. Så att nu tittar jag rakt in på ryggen här. Det är lite tråkigt. Bakgrundsbilden är en fin bild på Paul och Jean på en, typ en parkeringsplats. Antagligen runt 1970. Det är Wicked Lester, Paul och Jean i alla fall. Men den är tintad grön, så att det finns en korrekt variant av den i fankretsar. Det är mycket sånt här tinta och ha sig och beskära. Det stör mig. Jag vill ju ha det oredigerat. Men en fin bild, och tillsammans med texten som står här om när historien börjar, så är det en bild på Kiss med röda bakgrunden. Där Paul Stanley hade banditmasken. Den enda riktiga fotosessionen där han hade det ifrån januari 74. Så vänder vi. Och jag minns fortfarande när jag vände första gången. Och dog. För det här är ju för det första ingen sån bok man tar vänsternäven och liksom bläddrar bland sidor, utan man vänder med andakt, med försiktighet, därför att det här är en dyr bok. Och nu vänder jag med andakt därför att jag vill att sidan ska sitta kvar.
Vänstersidan är mycket text, men framförallt ett par bilder. Det är Paul Stanley från Junior High School. Det är en bild på Steve Cornell och det är en konsertaffisch med The Long Island Sounds, Genes gamla band. Gene, Steve, Alan, Seth and Stan. Det är alltså inte Stan som i Stanley Eisen, utan det är en annan Stan. Och högersidan, där har vi fyra stycken såna här foto från en fotoautomat. Paul Stanley med halvkort hår, eller halvlångt hår, och härlig moppemustasch tillsammans med hans kompis Matt Rail. De spelade tillsammans i ett band som heter Uncle Joe. Så det är fyra sådana bilder, för tre för att den ena är då kapad. Varför gör man det? Eller ser de mongo ut på det? Man ser inte ansiktena på den översta nämligen. Men tre fina bilder på Paul och Matt Rail från runt, ja, någon slutet av 60-talet, början av 70-talet. Slutet av 60-talet är det. Till höger på samma sida så har vi Love Bag, en tecknad bild. Gene har ritat, nej inte Gene har ritat, Steve Cornell är det va? Jo, konsertplanschen jag berättade om nyss på vänstersidan med Long Island Sounds, den har Gene ritat. Och denna bilden på Love Bag, som då verkar vara ett tilltänkt bandnamn, det är en bild som Steve Cornell har ritat på tre personer som står vid sina förstärkare, varav den ena har väldigt stora öron. Jag tror det är Gene faktiskt. Och så står det Love Bag under. Lite oklart varför, men det kanske är ett band som var tilltänkt. Vad jag vet så fanns de aldrig i alla fall, utan det var ju Long Island Sounds och Bullfrog Beer och sådana, men inte Love Bag. Fast det kanske, de kanske fanns en vecka. När man var 16 år eller hur gamla de nu var, så tänkte man inte riktigt på att fan, vi måste skriva upp här dag för dag vad vi gör för att någon annan kommer att bry sig om detta om 50 år. Under den tecknade bilden har vi ett foto på Gene med något band som inte är namnat i boken. Det finns ju en fantastisk Facebook-sida att följa, Kiss Bands Tree. Han gör verkligen allt för att försöka bena ut alla ben i Kiss och relaterad historia. Och han har fått kontakt med många av Genes gamla bandmedlemmar och sånt. Så att mycket av historien här nu återger jag från vad som står i boken. Men det här är klarlagt ofta vad det här är för band. Och det kanske till och med är så att Love Bag är med. Jag kommer inte ihåg. Jag är inne och tittar och sådär, men det är så sjukt många band och detaljer att lägga på minnet så att man får ta det i småsjok. Så jag återger vad som står i boken, men jag ber alla som är det minsta intresserade av detta, gå in på Kiss Bands Tree på Facebook, gå med i den gruppen. Så finns där ett sånt familjeträd man kan se som är något utav det häftigaste jag har sett, att han har orkat sitta och göra detta. Det är så jävla häftigt. Och den fylls på hela tiden, för Facebook är fantastiskt. Alla ni som inte gillar det förstår jag köper det. Men för oss som forskar i saker så är Facebook kanske en av de absolut bästa miljöerna som har kommit för att hitta personer som tidigare inte ville bli hittade. Eller som inte var, som man inte visste vad man skulle leta efter, rättare sagt. Så är riktigt coolt är det. Och detta bandet, det är en svartvit bild på Gene, han ser ut, försöker se ut som Paul McCartney, står det. Det bandet vet jag inte, är det? Det är inte Steve Cornell tror jag. Någon av de andra tre. Men det är lite oklart, om jag ska vara helt ärlig. Ja, är lite svårt att bedöma. Men bilden under, det är en jättefin färgbild på The Long Island Sounds. När de spelade på Newtown High School i Queens. Runt 68 står det. Alla datum tar jag med en gigantisk nypa salt. Eftersom det är Gene som har daterat själv. Och ja, vi har pratat om det där tidigare. Gene och hans datum. Bara det förtjänar en egen podd. Nu vänder vi bild. Vi vänder blad. Och kommer till sidan 5 och 6. Och där har vi återigen en sån här grej som irriterar mig fruktansvärt. För bakgrunden på den här layouten på denna sidan, det är en livebild där Gene står och sjunger med ett band som är jättegrynig och tintad blå, och man missar jättemycket information för att den är layoutad på detta sättet. Jag hade mycket hellre sett den som ett komplett otintat foto någonstans längre ner eller längre upp eller så.
nu får man liksom bara en hint av det i bakgrunden, och det är sånt retar mig. Samtidigt, utan denna bilden hade jag aldrig sett den i hela livet, så ja, bättre än ingenting som det heter. På vänstersidan fortsätter historien och vi har en bild på Paul i bandet The Post-War Baby Boom. Det här är ju en av de heliga gralerna, för de spelar ju faktiskt in några låtar i studio. Och han har aldrig släppt ut det. Många av oss trodde vi skulle få höra någonting i Kissboxen 2001, men det fick vi ju inte. Och det har aldrig läckt ut faktiskt. Jag vet ingen, inte ens av de allra mest ljusskygga personerna som har eller har hört det. Och det tycker jag är sorgligt, för att det, ja, tiden börjar rinna ut liksom. Det hade varit kul att få höra de här låtarna innan alla är borta. Vi har lite kvitton. Paul har varit väldigt, väldigt duktig på att spara kvitton. Det kommer vi att komma vidare. Kommer vi att få veta mer om sen. Här är alltså kvitto ifrån 11 juni 72 när han har köpt, vad är det han har köpt där? Strängar och lite sånt ser ut. Och sen är det andra kvitto från också från Trainer då, eller Gracie's and Town Music och Guitar Lab. Stan Eisen har lämnat in sin gitarr för någonting. Och så. Ja, det är ju skitkult att han har sparat. Sånt är ju väldigt roligt. Tyvärr ligger de över varandra, så man ser inte all information. Men det är tillräckligt mycket för att det ska vara lite kul i alla fall. På högersidan har vi två stycken konsertplanscher för. En för Bullfrog Beer som spelade på Rockland House i Roscoe. Undrar var det ligger. Rockland Road i Roscoe. Det får vi leta upp. In the Catskills. Och vi har reklam för The Beehive Discotheque. Där Post-War Boom, fast det ska ju vara Post-War Baby Boom. Och The Project 5, vad det nu är för någonting, spelade i april 1900 länge sedan. Beehive Discotheque låg ute i något som heter i Flushing. Jaha, det låg i Flushing. Jag har ju varit i området i alla fall. Sen har vi en jättetjusig svartvit bild. Det är den sista bilden på uppslaget här. Long Island Sounds cirka 1964. Och Gene är med på bilden såklart. The band featured two lead singers. Gene along with his pal Seth Dogramajian. Och Seth är då med även på uppslaget innan. Och med på den här tintade bilden som ligger i bakgrund på detta uppslaget. Så Seth, jag kommer inte ihåg om han lever eller om det var han som gick bort. Nej, jag tror han lever, va? Han skulle man vilja prata lite med. Jag tror att Kiss Band Tree har gjort det. Så in och titta. Nästa sida. Och nu blir det ju på riktigt. Ett uppslag med två livebilder på Wicked Lester från en av de där få spelningarna de gjorde. De har klippt ihop lite. Så att vid första anblick så kan man tänka att det är en livebild. Men nej, det är två stycken. För på vänstra sidan har vi Steve Cornell och Gene. Och en förstärkare. Och på högra sidan har vi Paul och Brooke Ostrander. Så vi saknar alltså trummisen Tony Sarella. Och där är en antydan till trumset på den högra bilden. Ja, det här är en svartvit bild och den är ganska kornig. Och jag tror dessutom att den är lite så retuscherad att man har klippt ut Paul, för det ser väl, kanterna ser väldigt klippta ut. Eller så är det bara dålig kontrast. Men de här finns i färg egentligen, i alla fall en av de här bilderna. Och ska vara från det här giget de gjorde på, ett av gigen som Wicked Lester gjorde var på Rivoli Theater i norra New York. Där de fick välta instrumenten mellan filmvisningarna. Och det blir lite, det har pratat om det i Wicked Lester podden, att jag tror inte riktigt på det där att de fick lägga allting ner, att de la gitarrerna ner och sånt, det kan jag köpa, men att de skulle liksom lägga alla förstärkare och sånt, det ser lite orimligt ut när man ser antalet grejer och oilar och skit här, så ja. Men det är ju alltså en livebild på Wicked Lester. Jag hoppas går det att förstå hur häftigt det var 1995, eller är det bara jag som bryr mig fortfarande? Ingen hade sett detta någonsin. Ingen, verkligen. Idag så finns allting på internet i mer eller mindre vettig upplösning och så vidare. Men 1995 så var det bara, det är inte sant. Är det sant som Nassim Al-Fakir säger i Bäst i test hela tiden? Och där, sen har vi då på vänstersidan, tillsammans med all text, så har vi även
En bild på Paul Stanley som sitter på en sån här gunghästaktig sak. Lite rolig. Men vi har ett polaroidtest för baksidan på Wicked Lester-skivan. De hade ju fotosession där alla var i ett rum. Med, ja, alla sitter i stolar och har sig. Och det finns en så att säga officiell bild, även om den inte är helt officiell eftersom skivan aldrig släpptes. Men här, det här är då en outtake ifrån det. Där vi ser alla bandmedlemmarna. Och det är ju, ja, det är så fräckt detta. Samtidigt säger här att ett kontrakt, vänta ska jag bara. Ja, det här ska vi kanske läsa för. Jag får flytta boken. Jo, december 72 så fick de ett förskott på $1,200 till Wicked Lester för skivan då, om man säger. Och sen skulle de få mer pengar när skivan släpptes. Det här är ett bevarat kontrakt från The Linnet Group, det vill säga Lou Linnet Manager. Det är det häftigt att det är sparat. Och den har samma logotyp då som är på, jag har ju det här signerade visitkortet som Lou Linnet signerade, han fotostatkopierade och signerade till mig när jag gjorde en intervju med honom. Så det är lite coolt att det är samma logotyp, allt det var, ja, rys. Lou Linnet var då alltså managern innan Bill och Coyne, han var manager för Wicked Lester och för Kiss i de första månaderna bara. Innan Bill och Coyne kom och hade visioner. Ja, alltså nu, vi är på sidan 7. Och 1995 hade jag redan fått byta underkläder 9 gånger, tack vare bilderna. Texterna är bra, men det är Paul och Jeans historia. Och de minns grejer som inte nödvändigtvis har hänt. Eller som hände fast med lite, ja, på ett annat sätt, om man ska säga. Det hör ju till saken också just vad gäller Wicked Lester och så vidare. Att det här var ju samtidigt som de hade gjort den här Kiss My Ass-videon. När de var med gamla klipp och sånt, precis som Kiss Exposed och så. Och där är ju då ett nyhetsklipp i Kiss My Ass-videon. När de, Paul och Jean, går tillbaka till replokalen som Wicked Lester hade. Där de blev bestulna på allting. Och de nämner det här också, att Jean and I went out on the corner of Canal and Mott. Det är alltså där lokalen ligger. And played a couple of Beatles songs over and over. We did real well, we made a lot of money and treated ourselves to a big Chinese meal that night. The next day we came back to do the same thing and the cops chased us away. That was the end of our busking days. När man tittar på Kiss Exposed får jag för mig att de säger att de gjorde detta mycket. Att de stod och samlade ihop pengar väldigt mycket. Alltså flera gånger. Men i boken nämner Paul att det var en och en halv gång. Ja. Vad är hönan och vad är marängen, som man brukar säga i potatiskretsar. Herregud, det här var ju jättelångt. Hur långt har jag pratat nu? Shit, vi är på 40 minuter och jag är på sidan 8. Det kommer att bli fler delar av detta. Ni får vara beredda på det. Vi kan väl se, vi kör en liten stund till här. Nästa uppslag så har vi på vänstersidan framsidan till Wicked Lester-skivan. Den här gräsligt fula pojken som sitter på en trappa med en hund. Ja, varför det ens var... Vem tyckte att det där var en kul idé? Jag vet inte. Jag vet faktiskt inte. På högersidan har vi den så att säga officiella baksidan av Wicked Lester-skivan. Så vi har både en Polaroid-outtake och den tilltänkta riktiga baksidan med Tony och Brooke och Paul och Gene och Steve. Nej, Ron Lijak såklart, inte Steve. Steve Cornell var ju kickad när de skulle släppa skivan. Men vi har en annan bild också, och det är en bild på Paul och Gene när de sitter och jammar lite. Gene sjunger och Paul och spelar akustisk gitarr. Många har uppgett denna att vara en bild från när Paul och Jean träffas första gången hemma hos Steve Cornell. Det är fullt möjligt, men det står här att this photo was taken the day before Wicked Lester played upstate New York. Summer of 71. Kan det vara så? Det kan det faktiskt, för om man tittar på hur de ser ut, de har skägg och lite sånt. Det har de om man går tillbaka till de svartvita bilderna på föregående uppslag. Så har Gene skägget kvar.
Och Paul har mustaschen kvar. Så att det ska absolut kunna vara sommaren 71. Och då är det ju inte den första gången de träffas. Utan då har de ju faktiskt, det är ju ett par år sedan de träffas. Ytterligare en fräck grej är tracksheeten från Electric Lady. Med Wicked Lester-plattan. Och då är det att datum på den som är 17 augusti 72. Det är en av versionerna av Wicked Lester-plattan. Som samlades ihop då. Jag har gjort en podd om Wicked Lester och pratat om alla de här omöjligt många versionerna av plattan som finns. Och detta är då en av dem. Detta är väl, är det den som, nej det är inte den som de sålde till Casablanca 77. Jag minns inte, jag får kolla upp det. Eller så kan ni lyssna på den tidigare podden. Som sagt, det finns många versioner. Det finns inte en enda, bara en, utan det finns fem eller vad det är. Så att ni får lyssna på alla om ni vill få en fullständig bild av hur Wicked Lester lät. Nu blir det tufft. För nu går vi lite vidare och nu börjar vi närma oss Kiss. De hoppar väldigt mycket. Det går väldigt fort fram. De vill ju gärna, de vill ju visa och berätta lite om de gamla banden. Men man kan säga att fokus i boken ligger på 74 till 77, 78. Även 79, men alltså det, den där tiden när de byggde upp och blev världsstörst. Och sen så var det lite jobbigare på 80-talet och Vinnie Vincent nämns ju knappt. Och, ja, ni vet, the usual drill. Men de går ganska fort framför. På sidan 11 nu så det första vi möts av, det är den här fina bilden från 10 East 23rd Street när alla har vitt i ansiktet. Det är ju egentligen inte en bild utan det är två. Paul och Peter är en bild och Gene-bilden är inklippt om man säger. Man ser nämligen Peters vänstra ben och virveltrumman på båda bilderna. Så man skulle kunna klippa till den lite bättre. Därför att just här ser det ut som att det är ganska brett där de står och spelar. Men det var det inte, de spelade i, de hade instrumenten i gattet i den här lokalen. Det var liksom, den var bred och sen blev den smalare och sen blev den bred igen. Den gick från front to back i byggnaden och de stod i den smalare delen och spelade ut mot den öppnare ytan. Så egentligen, någon med lite Photoshop skills borde ta den här bilden och klippa till den lite så vi får den lite mer korrekt. Det går faktiskt att följa ganska enkelt tror jag. Nåväl, bilden är fullständigt enastående. Den är tagen i december 72 när Kiss gjorde showcasen för CBS. Så Gene står i sin finaste sjömanskostym och hon spelar några låtar och de häller konfetti på Don Ellis från CBS som är där. Och sen kräks ju Joey Criscola på Don Ellis också, på hans skor. Och sen blev de av med skivkontraktet så att det blev aldrig någon Wicked Lester-skiva utgiven och de hade inget kontrakt till något annat band heller. En fantastisk dag i livet måste det ha varit. På de här sidorna har vi även två stycken singlar, eller acetate-singlar. Vi har texten till den vänstra singeln, det är Stanley the Parrot, som är... Det står Richcraft Recording Company. Jag tror inte det var där Gene spelade in den, för den är ju inspelad hemma hos Brooke Ostrander. Men Richcraft Recording Company var där man pressade skivan. Och där har vi Stanley the Parrot, acetaten, den... Kanske är den enda som finns. Vad gäller vinyl då, förhoppningsvis så finns den ju med i sin helhet på den här Gene Simmons publishing tape som han fortfarande inte har släppt ut. Och så står det här att this is the vinyl demo pressing of one of the songs Gene and Brooke Ostrander made a reel-to-reel tape. Later to become Strutter. Ja, nej det vet fan. Tre akkord är det. Är det en låt? Ja, det, ja om du är Per Gessle så är det väl det. Nåväl, jätteroligt. Och man såg den här bara, shit, pommes frites och bruna bönor, vad jag vill höra denna låten. Så då är det några år sedan fick vi göra det. På högersidan så har vi en singel och det är Lita av Gene Klein, Sanders Recording. Jag vet faktiskt inte om, det var ju då de hette Bullfrog Beer, alltså, eller Gene hade ett band som han tyckte hette Bullfrog Beer. Men huruvida det var en massa andra medlemmar i det bandet, det vet inte Sören. Lita kom ju med i boxen 2001 och även i hans Vault nu. Och jag tror inte heller att det här är Sanders Recording Studio utan det är inspelat hemma hos Brooke Ostrander faktiskt.
Lite oklart eftersom han envisas med att inte berätta sådana saker för oss eller minnas rätt. Men när vi såg de här singlarna första gången så var det bara shit. Nu, det här, nu. Och så en bild då på Kiss i, utan Ace i Tennis 23rd Street. En av de få bilderna från Tennis 23rd Street. Det finns ju inte så många bilder där. Det är för bara från den decemberkvällen 72. Eller november var det väl? 20 november 72. Bakgrunden på layouten här är Gene Simmons teckning. Han hade någon idé om en dräkt som någon skulle ha på scenen med face white. Black dräkt, sparkle belt och vad står det? Reflective surface, lite som en blomma runt huvudet. Headband mirrored to reflect spotlights. Ja. Ja. Jag vet, hur många av er känner till Genesis? De gjorde en låt som heter Supper's Ready. Och den spelade de live där på 70-talet med Peter Gabriel på sång. Och i mitten av låten så skriker han All Change. Och sen så... Nej, det är inte där. Det är någon annanstans i låten när han klär ut sig till en blomma. Han tar på sig liksom en blomma över huvudet. Så ser den här Reflective Mirror Shuhaysan ut. Skulle Gene ha den på sig? Skulle han ha liksom folie på huvudet? Att de inte tog tillbaka det nu på sista turnén. Att han hade... Oj, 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 vad roligt det hade varit. Sminket, blodet och så blåser han eld. Och så har han folie som en blomma runt skallen. Jag hade fan betalt de där 10 000 för en spelning med det. Bäst att inte säga det till honom för det gör han det, men då vill han ha pengarna också. För er som inte har Kissboken så det är fan värt att kolla upp den här ritningen. Jag gör så här, jag tar fram min mobil här och så tar jag en bild på detta. Alla ni som följer mig på Instagram, jag heter Alex_Bergdahl där. Ni kan gå in, jag kommer lägga upp den på Instagram idag den 20, vad är det, 26 maj. Ni får in och leta upp mig och så får ni leta upp den bilden så ser ni den där en liten... liten idé som Gene hade som aldrig blev någonting. Det är värt att titta på det, jag lovar. På högersidan i layouten här så har vi Genes teckning av att tape recorder hooked up to sound system, various sound effects after intro, huge laughing track, animals, cows, chickens, turning to lions and then group. Det är också en jätterolig idé. Någon asgarvar. Det här är ju direkt snott från Pink Floyd. Det hör ju vem som helst. Men animals, cows, chickens. Mew. Och sen så. Turning to lions. Roar. Jag tror att J.R. Smalling gjorde det bättre. Men jag ska vara helt ärlig. Jag tror, ja. Tänk, skynket faller ner. Kon muar. Bomberna exploderar, kycklingarna piper. Nej, man ska inte håna. Vad kul att de hade idéer. Det var ju tur att vissa av dem inte blev genomförda. Turning to lions. And then group. Så står de där och så kör de Sweet Ophelia. Nej, jag hade fan betalt för det. Det hade jag gjort. Oj, förlåt. Välkomna till Alex Room Service där vi hånar vår forntid. Men jag var inte heller snygg på den tiden. Jag fanns inte ens och jag var inte snygg på 70- eller 80-talet. Så att jag ska inte skratta. Och framförallt, hur många konserter gjorde jag? Ska vi stoppa här? Alltså jag kan ju fortsätta med detta i all evighet. Nej, vi kör fram till första spelningen. Det gör vi. Okej, nästa layout, då har vi den här från Still on Fire, den här svartvita bilden på gruppen utan smink där Gene ser ut som en drag queen och Ace ser ut som Ace och Peter ser ut som en 70-åring och Paul ser ut som Paul fast med lite väl mycket rouge på kinderna. En sån här härligt tintad bild så den ser väldigt brun ut och är väldigt oskarp. Mycket synd, men vi har ju den i toppkvalitet i Still on Fire så vi får vara nöjda med det. Insprängt
Det står om den bilden: "This photo was taken in the hallway of our loft on 23rd Street, late 72, before we ever played a gig." Jag tror inte det är late 72, för Ace kom ju med på juldagen 72. Så att jag gissar att det här är väldigt, väldigt tidigt 73. Men det, ja, det där, det köper jag att han blandar ihop minnena lite. Det kanske var 29 december 72. Det är ju lika nära 3 januari 73 liksom. Under det här är lite sån grej som är lite underlig. För under den bilden då, eller vad ska man säga, ovanpå bilden under Peter Criss, så har de lagt in en livebild på Peter Criss från mitten av 73. Där har vi sån, det är en layoutgrej. Där står ingenting om när den är tagen. Jag tror det är en av Hotel Diplomat-kvällarna. Ja, men det är första Hotel Diplomat 13 juli, för Peters sminkning är liksom i princip klar här och allt sånt. Så att, och så står det ingenting om den. Bara insprängt en jäkligt gammal livebild, och för många av oss så var detta nog The Coventry eller The Daisy då, för vi visste ju inte var bilden var tagen. Men den passar liksom inte riktigt in. Det hade nästan varit bättre att låta den här gamla bruntintade bilden tala för sig själv. För texten handlar hela tiden om tennis, 23rd Street och så vidare. Medan då det kommer en livebild som är lite fel i tiden. Och det här kommer att bli lite senare, så kommer det att bli en liksom liten... ja, det är så här det ser ut i boken. Men å andra sidan, 95 så njöt jag. Jag satt och tittade på den här bilden i 26 minuter. Utan att märka någonting runt omkring mig. Så att det är ju inte fel att bilden är med, men... Å andra sidan, det var ju ingen som hade researchat heller. Lydia Criss hade ju inte släppt någon bok, och hon är ju inte intervjuad för den här boken. Så att, hur skulle någon veta? För Jean och Paul visste ju inte, de kom ju inte ihåg någonting och sådär. Och det är antagligen inga daterade bilder på baksidan eller någonting. Men den är fel i tidslinjen här, och det är det första av många, om man säger så. Nästa uppslag då. Då har vi ytterligare 2 livebilder från 13 juli i Hotel Diplomat. En på Jean, klassisk bild. Och en på Paul och Ace. Så nu har vi faktiskt fått 3 stycken. Sen har vi en på högersidan av uppslaget här. Så har vi en livebild på Peter. Som är från The Daisy. I april 73. Så den är ju lite mer i tid än de andra från juli. Eftersom vi fortfarande håller på att prata lite om transitionen. Transitionen. Omformningen av Wicked Lester till Kiss och så vidare. Men... bilderna här är coola, absolut. De njuter ni av. Men det som är i bakgrunden här, det är ju nu det tar fart. I bakgrunden här har vi dels låttexter handskrivna. Black Moon June. En låt som Gene har skrivit som, vad jag vet, aldrig har blivit någonting. Kanske att den finns på hans sån här publishing tape. Det vet vi inte säkert. Simple Type. Som då är med ackord och rätt text och så vidare. Den som alla trodde hette Can't You Find Your Way, och ja, vad de nu har trott. Och en ytterligare en teckning, att de skulle ha en hjälm på sig, Anything to Make the Face Look Different till exempel. Och ytterligare en låttext, Against the Grain. Inga ackord på den, det kanske bara är en text. Det vet man aldrig, för Gene har, alltså hans anteckningsböcker är så smockfulla av grejer, så man vet liksom inte riktigt vad som är färdiga låtar eller vad som bara är idéer. Under ett av textbladen till vänster på layouten så har vi ytterligare en anteckning, en spikklubba och smokebombs, lite teckningar på det här, och det skulle kunna te sig. Man ser inte så mycket vad där står. Stan, either Stan, use, och sen säger man inte stage, theatrics, audience. Och sen har vi på högersidan det som jag trodde var skrivet som en dagbok då. Men jag gissar faktiskt att den är en nyskriven. Eller inte ny, men den kanske är skriven några år senare. För Gene verkar ändå ha haft lite intresse av att ha koll. Kiss Appearances 1973 on to present. Och så är det numrerat. 1973, januari 30 Coventry. 31 Coventry, 1 februari Coventry.
9 januari, Daisy, Amityville. 9, 10, 13, 14. Eller nej, det är inte januari. Man ser liksom inte månaderna, man ser bara datumen. Men det är ju mars, för de spelar ju Coventry först och sen var det till mars. Och sen ser vi Bleecker Street Loft. Och sen ser vi det som då, en av grejerna som vände upp och ner. För det första trodde jag att de spelade på Coventry typ varje dag, hela 73. Det visar sig från denna listan här att de spelar nästan aldrig på Coventry. Och sen så Snedens Landing, New York Benefit. Vad fan är Snedens Landing, tänkte vi då på den tiden. Men det var ju Kurt och Jeff jätteduktiga på att luska fram information om till Kiss Alive Forever. Den här bevara biblioteket benefit-grejen ute i någonstans på Long Island. Mycket Diplomat Hotel, Daisy är ju stället de spelar mest på. Sen Coventry, och sen så, ja, sen har de då lagt en annan anteckningsgrej över. Så att vi kommer inte längre ner än till 18 augusti på detta uppslaget. Men alltså, när jag läste detta första gången, jag fattar hur jag njöt. Bara yes, här är datum, här är korrekt, kanske information. Jag sa inte kanske då, men jag vet ju idag att jag borde sagt det. Så vänder vi uppslag och det här blir sista uppslaget för podden idag. Det tänker jag, för sen måste vi bli lite seriösa. Nej, vi är inte seriösa. Vi är glada och roliga. Sidan 17 och 18. Här har vi, i bakgrunden här har vi en fantastisk bild på Paul och Ace. Den finns ute helt oredigerad och den är inte tintad faktiskt. Den är nästan knivskarp här och man ser svetten i ansiktet. Ace har bara silvret, inget vitt. Jag kanske lite vitt, men Paul har inget vitt alls. Vi vet inte. Det går inte att se om man har en stjärna eller ej, för man ser bara vänstra delen av hans ansikte. Det är en jättefin bild på alla sätt. Bakgrunden är konsertplanscher. Alltså bakgrunden, de står live och spelar vill jag ju säga. Och på väggen hänger konsertplanscher för Coventry-spelningarna sista augusti och första september. Så i alla år har vi förutsatt att det är en bild från de spelningarna. Och det stämmer ju, vi har ju bilder från i princip alla andra 73-spelningar. Detta är den enda kända från slutet av augusti, början av september. Så det är lite häftigt och unikt på det sättet. Att vi vet inte hur Gene såg ut på denna spelningen eller Peter. Men vi har en bild på Ace och Paul ifrån sidan. Liksom. Det är häftigt som Sören. Men ännu häftigare är de fyra små polaroidbilderna som är placerade lite på högersidan. Det är fyra bilder från en av de första spelningarna. Vi vet inte om det är från den 30 januari, 31 januari eller 1 februari, men det är från en av dem. Peter har inget smink alls, Ace har inget smink alls, Paul har lite eyeliner och rouge, kanske? Rouge heter det, rouge. Och Gene har sjömanskostym och svart smink runt ögonen och vitt i resten av huvudet, så han var den första som började med någonting. Att det är från en av de tre första spelningarna, det är det enda vi har belagt. Vi vet inte vilket datum det är. Det finns ytterligare några foton från den här spelningen. Några av dem cirkulerar, inte vad jag vet, men de flesta cirkulerar nog idag. Det är fina bilder och det ser verkligen inte ut som Destroyer-turnén, om vi säger så. Enastående, häftiga bilder. Det hade varit coolt att vara där och lyssna på Nothing to Lose den kvällen, till exempel. Längst upp till vänster så har vi här att Paul Stanley har sparat på massa grejer. Då är ett kvitto från den sjunde... Vad blir det? Ett kvitto från den 1 december 72. När han satte in en annons i Village Voice. Lead guitarist är de två första orden i annonsen, står det. Och då vet vi då att det är lead guitarist wanted with flash and ability. Som sen blir Ace Frehley. Så då har han sparat kvittot från när han satt in annonsen. Det är ju dödfräckt, det måste jag ju säga. Hade ju varit coolt att få tag i. Jag har ju annonsen och allt, men tänk att ha den tidningen, alltså i pappersform, bara kunna känna på den. Precis som med Peter Criss tidningen Rolling Stone där, när han har satt in en annons, den har jag. Ja, det hade varit drömmen. Nåväl, vi har tagit oss fram till mitten av 73 skulle jag vilja påstå, och nästkommande uppslag behandlar de spelningar de gör och så vidare, och vi
Jag bara sa, men det kastas hej vilt. Alltså flera sidor fram här så har vi en bild från Daisy 73 och sen så blir det 74 mitt i alltihopa och så vidare. Men vi visste inte det då och det spelar ju egentligen ingen, inte så stor roll, utan man kan väl säga så här, varje uppslag i princip, det var en gigantisk prinsesstårta 1995. Och det är det vi får minnas, det är det vi får ta med oss. Och allt det vi ser här, vi kan skratta åt att det är felaktig information eller sådär. Men allt det vi ser här, det la grunden till att ta fram rätt information. Så det går inte att överskatta hur viktig history var för oss när den kom. Och det går inte att överskatta antalet timmar jag har lagt med lupp på att försöka lista ut vad det är jag tittar på. Jag har suttit och tittat på hur händerna är placerade på gitarren. Okej, det ser ut så, det är Paul som sjunger. Vilken låt kan det då vara? Ja, det vet jag ju inte, det kommer jag aldrig få veta. Men jag kan ju i mitt huvud på något sätt tänka mig. Och sen visste vi absolut inte hur Kiss lät 73. Ingen av oss visste. Vi visste demotapen från Mars, fast den trodde vi var juni då. Men vi visste inte att de inte lät så live. För live lät de ju som de gjorde i juni på The Daisy. Och det kan vi lyssna på idag. Det syns inte på bilderna. På bilderna ser det ut som att det är Kiss. Att de snortajt och genomtänkt och genomarbetat. Och sen fick vi höra Firehouse. Innan den fick sin struktur från producenterna. Helt enastående. Det här var verkligen en trip down memory lane. Egentligen skulle jag ju pladdrat mer om detta. Men jag känner att vi måste stoppa någonstans. Och det är bättre att stoppa när man är på topp. Nästa podd blir någonting speciellt. För då har jag en gäst med mig som ni känner till, de flesta av er. Så att det blir inte Kistory nästa gång. Men vi har i alla fall börjat Kistory. Och jag tycker det är faktiskt, det är väl så gott. Det här är ju ingen, det är ju tidlös. Så vi kan ju ta en del två sen om några månader. Eller så tar vi en del två i juli. Eller, ja. Det får vi se när jag kommer ihåg det. Det beror lite på om ni tycker det är roligt också. Om det här är ju helt jäkla värdelöst att lyssna på. För alla som inte har boken, så skriv det gärna. Hör av er på Facebook. Eller något sånt. Och skriv att det där var inte en av de bästa. Nu vill jag höra om Lyckad Upton en bootlegs istället. För det är helt okej. Men visst, jag gör ju det mest för att jag tycker det är roligt för min egen del. Men tyck gärna till, det vet ni. Det uppskattar jag. Nåväl, söndag morgon, podden är klar och vi kanske har listat ut vem som skrev Thunder in My Heart. Vem hade trott det när vi gick och la oss igår på lördagen? Inte jag i alla fall. Som vanligt, tack för att ni lyssnar. Tack för era uppmuntrande tillrop vad gäller boken. Vi ses, hoppas jag, på någon av releasefesterna. Vi ses på Sweden Rock, alltid. Vi ses på King Diamond i Köpenhamn i augusti. Och nästa gång så är vi i havet. God afton.